Hovet bekräftar, Sofia kallas in på viktigt möte, stöttas av Carl Philip, frustration. Nu kallas Sofia in på möte, för andra gången på kort tid. Prinsessan Sofia har ett outtröttligt engagemang när det kommer till barn och ungas rättigheter i samhället. Sofia och Carl Philips gemensamma passion. Sedan hon och prins Carl Philip slog sina påsar samman den där junidagen 2015 har deras gemensamma intresse för att göra livet och vardagen bättre för barn runt om i Sverige växt sig allt starkare. Samtidigt som bröllopsklockorna ringde grundade de nämligen prinsparets stiftelse, en organisation som jobbar för visionen att alla barn och unga ska ha möjlighet att vara sig själva och få en tryggare nätvardag. Ett uppdrag som i allra högsta grad är personlig för Carl Philip. Prins Carl Philip om svårigheterna, väldigt jobbigt. Han har nämligen kämpat med dyslexi hela sitt liv, som påverkat honom både privat och på kungliga uppdrag. Inte minst gör den sig påminn när han ska hålla tal upp på stiftelsens hemsida minns prinsen tillbaka till den kvällen han skulle hålla tal på idrottsgalan för ett antal år sedan. Jag tyckte att det kändes väldigt jobbigt där och då, eftersom jag inte kunde leverera talet på det sättet jag ville göra. Men också efteråt, den responsen jag fick var väldigt jobbig att få. Förr i tiden sa man att en dyslektiker antingen är dum eller lat, och jag kände att epitetet lades på mig, går det att läsa. Sofias initiativ, visionen om en trygg värld. Sofia har sedan dess breddat sina vingar och grundat ytterligare en stiftelse tillsammans med Frida Westerberg vid namn Projekt Playground. Organisationen startade 2010 och idén var att erbjuda en trygg plattform för barn och ungdomar att kunna utvecklas och få verktyg för livet genom allt ifrån sport och lek. Verksamheten sträcker sig långt över Sveriges gränser, från Hallonbergen i Stockholm till Sydafrikas kåkstäder. Sofia har tidigare sagt att idén kom från en frustration, både från henne och kollegan Frida. Resan med Projekt Playground har egentligen bara börjat. Vi ser ett växande behov av vår typ av verksamhet och med stark lokal närvaro har vi lyckats komma problemen väldigt nära, och därmed hittat viktiga aspekter i arbetet med att hitta bra lösningar, står det på organisationens hemsida. Sofia kallas in på viktigt möte. Men Sofias hårda jobb slutar inte där. Under fredagen ska hon nämligen medverka i ett styrelsesammanträde tillsammans med Skandia Idéer för livet, en 36 år gammal stiftelse som vill vara med och bidra till ett samhälle med både bättre hälsa och ökad trygghet för. Du gissade det, barn och unga. Arbetet för samhällets små har också kommit att bli extra personligt för Sofia, som väntar sitt fjärde barn. Vi kan bara anta att passionen har växt i takt med att familjen har ökat.